Ja, då är vi alltså live här och från firman Mats Larsnes och det blir en liten spontan livesändning här. Sitter och äter lite frukost, dricker kaffe, trivs bra här i min baksida av trädgården med lite fågelsång och solen rakt i ansiktet här som gör att jag ser lite ljus ut antar jag, men så är det. Det här är ju gyllene tider för 360-filmare, fantastiskt väder. Så att det blir att ut och filma och visa upp den vackra naturen som är nu i maj månad. Då kan vi bevara de här minnena som finns. 360-kamera är ju fantastiskt på det viset att man kan återuppleva det hela igen. Så ute i bokskogen eller havet eller vad det tänkas vara. Så har vi det kvar sen till vintern. Och kan ta på oss VR-glasögon och njuta av det också. Så det rekommenderar jag verkligen. Ska se om det är några med här. Det verkar inte vara så många. Men ändå, ni kan ju se det här i efterhand också. Så att, jag rekommenderar att testa lite 360-kamerafotografering. Köp in och testa på. Just nu så sänder jag live med en liten Samsung Gear 360-kamera. Väldigt smidigt bara slänga upp och köra så här. Bildkvaliteten blir ju rätt lite utfrätt och lite sådär, men det funkar ändå bra tycker jag. Smidigt sätt att jobba med 360. Om ni undrar över mitt badkar här så brukar jag ta mig ett dopp där ibland. Kallt eller varmt beroende på säsong. Så här trivs jag bra och annars så ligger jag i hammocken där. Vila är viktigt och kaffe är viktigt. Vad gäller mera VR och 360-världen så har det lanserats Oculus Go. Ett VR-headset som är ett standalone-headset som när man då inte behöver någon telefon till. Utan att man kan ha ett kit och den ska då inte kosta särskilt mycket heller. Dryga 2000 tror jag ungefär. Så att den har ju lanserats nu. Jag har inte sett om den går att köpa i Sverige ännu. Men det kommer väl recensioner också om den här. Och man kan se. Så det är ett smidigt sätt. Man har väl lite grann jämfört den med att ha som en Samsung-telefon och det headsetet där. Ja, och då kan man ju säga att då hamnar man ju ganska så mycket billigare. Istället för att köpa en telefon plus ett headset för kanske sammanlagt en 7-8 000 kanske. Och då kommer man undan billigare. Och dessutom så slipper man det här med att Samsung-telefonen blir ganska lätt överhettad i sitt headset. Och det ska vara bättre sägs det då. Så man har tillgång till samma typ av appar där i Oculus. Hela den uppsättningen av appar och så vidare. Så kommer det säkert flera egna också. Så det är en intressant utveckling. Tänker att det är väldigt bra om man till exempel ska visa upp någonting kanske på en konferens eller på en butik eller någonting. Så har vi ett väldigt smidigt sätt att komma igång där. Så att på så sätt tror jag att den kan ha en bra potential som en produkt. Så vi får se vad det blir. Det finns ju andra konkurrenter också som finns där på den standalone-marknaden. Men det är väl en intressant produkt. Ja, det är väl lite grann det om hela 360-världen. Annars så kan jag göra ett lokalt tips här. Jag sitter ju i Varberg och här så går det också att ta sig ut då till landsbygden genom en sån här hoppa på-buss som är mer i storstäder annars. Men här åker man alltså hoppa på hoppa av heter det. Man åker ut och så kan man gå den flera gånger per dag. Så kan man komma ut till landsbygden, ut till Åkulla bokskogar som är fantastiskt just nu. Och sen så Östra Fåfär, Mästa gård, massa saker där ute. Så det är ett hett lokalt tips för att ta sig ut i naturen när den är som finast.
Ja, men det var väl lite grann för dagen. En liten hälsning här ifrån Varberg och från min baksida. Nu ska jag dricka upp resten av kaffet. Lite fågelsång hör vi också här. Inte mycket, men lite. Okej, ha det så bra. Vi hörs igen. Hej!